Vi jobbar ju då i team, behandlingsteam med läkare, sköterska, undersköterska, dietist, kurator. Och om personalen trivs så trivs även patienterna. Och jag tror att man kan uppnå det genom att de har möjlighet att påverka sin arbetssituation. De har möjlighet att utvecklas i sin yrkesroll. Och de har möjlighet att se sig om lite i världen eftersom vi är ett stort globalt företag.